Hej och välkommen till Lena Sims. Idag ska vi göra om den här lägenheten, Snobbgatan 1313. Och den har jag ju gjort om, alltså otaliga gånger. Och spelat in också, tror jag. Men i vilket fall, 13, numret 13, det symboliserar ju olyckor. Det är ju på hotell, en del hotell har de inget rum som är nummer 13. För folk vill inte ha det rummet. Så här är ju numret är upphöjt i kvadrat. 13 upphöjt i kvadrat alltså. Så det är dubbla olyckor. Här finns både möss, råttor, kackelackor, ja, you name it som det heter på engelska. Men nu har jag i alla fall rensat bort allt det andra och nu ska jag göra en omvänd planlösning. Normalt så brukar det vara kök längst bort till vänster där det var de här rören. Men jag ska ha sovrummet i den änden och köket i den andra. Och här börjar jag redan med köket och då använder jag de här robusta köksbänkarna. Och så en spis från grundspelet och även kylskåpet är från grundspelet förstås. Och jag tyckte alltså de här överskåpen som jag börjar med här nu, alltså jag älskar dem. Jag tycker de är så fina. Det är inte många överskåp som slår dem. De här påminner ju lite om såna här ihopspikade lådor bara, eftersom det är som en tvärslå där mitt i på en styckena där. Men jag tycker de är så fina bara för att det är, man ser in i skåpet vad det finns där. Och det är ingenting som är störande. Ja, här är jag klar med dem. Och då kom jag på att jag kanske skulle dela av det här. De här köksbänkarna lite. Från där man kommer in. Så då kom jag att tänka på de här ribborna. Och så de sätter jag liksom dubbelt omlott. Så att det blir liksom lite tätare. Och då har jag förstås Move Objects på. Och här har vi då golvet. Först testar jag det här. Det ser ut som sånt där, vad ska jag säga, gammaldags. Ja, lite plastmatta tycker jag det ser ut som. Men jag antar att det ska föreställa klinkers. Men i alla fall, jag hittade ingenting som jag tyckte, ja, stämde med min inre bild. Till slut hittade jag den här mattan som det är små noppor på. Det är ju liksom sånt man kan använda på i olika, ja, brukar finnas på träningslokaler och sånt. Som sviktar lite. Så det tog jag. Och där har vi den där irriterande mushålet. Jag skulle vilja ta bort den, men det går ju inte. Jag försökte faktiskt med en bardisk där. Med dator, med köksdator då. Men nej, här testade jag de här lamporna, men de ger för lite ljus tyckte jag. Så det, då, de kasserade jag. Så tog jag de här vanliga som jag ofta kör med. De är ju pålitliga och ger mycket ljus. Så nu kommer vi till det här råttboet, eller vad jag ska kalla det. Jag tror att det ska vara föreställa att det är råttor som kommer ut och springer ut på golvet där. Jätteäckligt alltså, fy 17. Då känner man ju för att hoppa upp på en stol bara och skrika. Där hörde ni ett litet duns, och det var inte jag som hoppade upp på stolen, utan jag gjorde någonting med fötterna nere under bordet bara. Men i vilket fall, här testade jag det där med en dator där, en köksdator, men faktiskt så tyckte jag inte den stämde heller, så jag tog bort den. Och eftersom vi har höst nu då, så tog jag de här höstliga gardinerna som jag tycker jättemycket om. De passade så bra i hörnet. I och för sig så nästan att jag skulle kunna ha kvar den där databänken där. Men
Jag kommer i alla fall att sätta ett matbord här i hörnet nu. Och det tar ganska stor plats. Den där är ju från grundspelet, har jag för mig. Jag gillar den där glasskivan och det, jag tycker det stämmer så bra. Titta, nu ser jag att de här gardinerna är på olika höjd där borta. Ja, jag får fixa det sen. I alla fall, de här stolarna tar ju ganska mycket plats. De är ju från high school-packen. Så då tänkte jag att jag ska inte ha den där bardisken där med datorn. Utan då får det bli ett skrivbord här istället. Under det här avlånga fönstret. Tyckte det stämde på något vis där att ha ett sånt där ganska modernt skrivbord där. Den här kommer väl med styla ditt drömhus, tror jag. Jag tror det är den. Och så stolen igen, den är ju från high school-packen igen. Men från det ena till det andra, igår fick vi ju världens överraskning. Alla som har Sims 4 då fick ju det här senaste kittet helt gratis. Och några som inte hade köpt det där andra som också var innan där, de fick det också gratis. Så det var två stycken då. För 0 kronor. Det tycker jag var ganska generöst, det måste jag säga. Och en sak till, från den 18 oktober, då kommer grundspelet Sims 4 vara helt gratis att spela för vem som helst. Och det är, jag tycker, låt ungarna spela, för det är ju många barn som, de har inte råd att köpa, eller föräldrarna har inte råd att köpa några spel åt dem. Så att, ja, jag tycker det är helt okej. Jag unnar dem verkligen det. Men nu ska vi fortsätta med den här lägenheten här. Jag hittade min favoritprydnadsgrej och det är den där orangea katten. Jag tror att det är inte många hus jag inreder som, eller lägenheter, som inte har den katten någonstans. Bokhyllan här, den är ju från high school-packen också förstås. Och där kan man ju ställa lite egna grejer också på två ställen där. Jag valde att inte lägga någonting där högst upp. Men nu ska vi börja med badrummet. Och där använde jag också de här high school väggfärgen. Men själva golvet är ju från grundspelet bara. Jag tyckte den här gula passade så bra där. Jag har för mig på något vis att det är många som inte gillar det där rutiga golvet, men jag tycker den passar väldigt bra till många badrum. Och så valde jag att det skulle vara svart på toastolen. Och så blir det en dusch bara här i hörnet snart. En spegel måste man ju ha förstås. Och jag gillar ofta att placera just de här speglarna och det på en yttervägg, för att då viker den inte ner sig när man spelar. Inneväggarna viker ju ner sig och då ser man inte de detaljerna lika bra om man inte fäller upp väggarna då. Men det är ju inte så, det är smidigare att ha väggar nervikta till hälften då. Så, och sen fattas det bara en dörr där till badrummet. Jag flyttade in en sim till den här lägenheten och det är Siobhan från, ja, de bor ju i Windenbury. Det är alltså hushållet Fires där med Dominic och Moira. Det vet jag inte hur det uttalas, men i vilket fall. Och hon blev väldigt nöjd med den här lägenheten, så hon har inte råkat ut för någon ohyra än i alla fall. Så vi får se hur det blir. Hon jobbar som kontorist, så hon är inte hemma på dagarna mycket. Det är ju väldigt långa arbetsdagar de har i det jobbet. Jag kommer att visa några skärmbilder på henne sen. Jag kunde ju inte motstå frestelsen och göra om henne lite grann. Så hon fick nytt smink och nya kläder och sådär. Men jag tror att den här klänningen hon har till vardags, att det är samma faktiskt. Tror jag. Ni får väl se då.
Ja, men nu är vi snart klara med badrummet. Jag tycker det tar en evighetslång tid innan jag håller på och pillar med det där badrummet så himla länge. Men nu ska vi se hur vi gör med det här. Där har vi ju det där uppritade, att det är någon som har legat död där på golvet. Den kan man täcka med en matta, som tur är. Men ja, det är väl det enda då. Men antar att det är därför som det har nummer 13, att det är någon som har dött i den. Kan det vara en jätteattack utav råttorna eller någonting? Ja, det vet man inte. Men här ska jag ha vita väggar från början, tänkte jag. Och sen ville jag ju täcka över de där rören med någonting. Men det visade sig svårare än jag trodde. Får vi se här då. Men nu ska jag göra om den här delen här. Jag vill inte ha den där köksmattan ända ut i dörren där, lägenhetsdörren. Jo, vad skulle jag säga om den här uppritade kroppen här? Det kan ju lika gärna vara en som har dött utav skratt. Det kan de ju också göra i Sims numera. Dö utav skratt. Det är så mycket de hittar på. Men här i alla fall, då satte jag den här golvspegeln som jag tycker är så fin. Och så en matta lite provisoriskt där. Vi får se hur det blir sen. Men här valde jag att täcka över hela det där rörsystemet med och elskåpet med ett sängskåp. Jag tycker det är så händigt. Och blir det så att det börjar knastra där eller läcka ut vatten, då får man väl flytta på den då. Det är väl inte mer med det, och det är väl likadant med alla de där andra. För det är ju någon musrottbo här också någonstans i närheten. Om jag inte minns fel. Jag tänkte inte på att titta på det just nu, men här sätter jag en gardin där och då testade jag de här från High School-packen, men det var ingenting som passade tyckte jag. Så till slut så tog jag de här sidogardinerna bara och satte upp en, ja, som en rullgardin eller vad man ska säga, en veckad gardin där i mitten. Minskade den 2 gånger så passade det ju. Det vart ju jättebra. Och nu kommer jag och hoppar över lite, ska ni få se. Det blev så olyckligt att min mobil ringde och då stängde jag av inspelningen. Och ändå fortsatte de möblera lite, så här ser ni resultatet. Visst blev det då fint med den nya soffan där och hela den här högra väggen, långa väggen, har ju en annan tapet nu med tigrar på. Det är min favorit. Och tavlan där passade ju jättebra till den gula soffan där. Och här funderar jag på om man skulle sätta en halvvägg. Men tyvärr så låg skåpen på fel ställe för det. Det gick inte. Så då fick jag leta rätt på en sån här rumsavdelare. Och de finns ju på dekorationer övrigt. Så tänk på det. Här testade jag en som är vit. Men jag tyckte inte den. Nej, den gjorde sig inte heller. Så till slut så tog jag den här som har lite mönster så här. Så att den delar av det här långa rummet, avlånga rummet. Men att man ändå ser igenom lite grann där. Så det är inte helt avskärmat liksom, som en halvvägg skulle ha varit. Så det ger en lite luftigare känsla tyckte jag. Och så hade jag gjort en fönsterbräda där borta i det där fönstret i sovrummet där. Och här blev det bara speglar upp på väggen. Och det ökar ju, ser ju rummet lite större ut då, i och med att det är speglar där. Så jag var ganska nöjd med det här rummet faktiskt. Det var riktigt bra. En utav de bästa som jag har gjort i just den här lägenheten. Så tycker ni som jag, så klicka på gilla för all del. Det blir jag bara glad över. Så, vad ska vi göra nu då? Jag tror att
jag snart kommer att närma mig skärmbilderna här. Så ska ni få träffa Sivan Fires. Hon är ju så fin alltså. Men innan det så ska jag ändra på den här indelningen. Så att det blir lite, ja, lite elegantare kanske. Den delar av på diagonalen då. Och en sophink får man ju inte glömma. Jaha, jag hade lite grejer här i köket som jag ville lägga till också. En kaffebryggare kan vara bra. Och några andra, ja, dekorationer. Här kände jag för lite såna här lite modernare burkar i köket. Som man kan tänka sig att den här Sivan kanske vill ha och tycker om. Jag vet ju inte, jag tycker ett av det svåraste som jag vet det är ju att välja vad simmarna ska ha för favoritdesign när det gäller just möbleringen. Så det brukar, medan man spelar så dyker det ju upp vad de gillar bäst. Och då brukar jag låta dem tycka det då. För jag menar, det skulle ju vara hemskt om man möblerar en hel lägenhet och så råkar det vara precis i fel stil för simmen i fråga. Så titta, jag har inte fixat den här gardinen än. Får se om jag kommer att göra det snart. Men en klocka kan ju vara bra att ha på väggen i ett kök. Så man vet när det är dags att åka till jobbet eller sådär. Men de här klockorna, deras visare rör sig inte alls. Så det är bara en dekoration. Och här vill jag sätta de här förkläderna. De är ju så väldigt dekorativa tycker jag. Och här passar det med det här gula. Eftersom det är mycket gult här i det här köket. Och en liten spegel, ett spegelskåp kanske man kan säga att det är. Och sen går vi in i vardagsrummet igen. Här sätter jag en av de här små soffborden som kom med high school-packen. Den är ju så söt, den här lilla runda. Och det får ju inte plats så mycket här. Men nu fick vi ju nya soffbord med det nya kittet igen. Om ni har tittat på den här. Men nu är det dags att säga hej då. Och jag hoppas att ni gillade den här videon. Och vi ses snart igen. Ha en toppenfin dag. Hej då. Ese reloj piensa que la noche es corta. Ay, pero no te vayas, por favor. Imagina que el tiempo no importa. Sé que tienes ganas de quedarte. Tu mirada no me oculta la verdad. La luna está perpleja al contemplarte y se muere de curiosidad. No sé si el tiempo se detuvo o la tierra.